Då startar vi webbservern för att kunna titta på vårt projekt. Vi väljer då ICPP. Och där kom den igång. Vi kan se att både Apache och MySQL har startat okej. Och även fått upp en ikon nere i höger hörnet. Och dubbelklickar jag på den så får jag tillbaka den här. Vi kan högerklicka på den och välja administrera. Nu måste jag välja vilken katalog som ska delas ut. Och det gör man genom att välja att skapa ett alias. Så jag kallar den för del 1B. Och katalogen som jag vill dela ut är ju då under övningar. Så C:\, SVN Trunk, övningar. Klistrar in den. Och nu har den skapat ett alias. Klickar jag då på den lilla gröna texten där. Så ser vi vårt dokument. Men vi märker också att vissa tecken ser lite konstiga ut. Varför är det så då? Jo, det är för att vi har inte talat om för webbläsaren vilken teckentabell som vi vill använda. Och så vi får gå tillbaka till Aptana Studio. Och valet av teckentabell så lägger vi som en metatagg i huvudet på dokumentet. Och då skriver man meta. HTTP ECRI. Och där är det content type. Och sedan content. Det här känner ni säkert till. Det är ett text. Slash HTML. Och sedan måste vi tala om vilket charset som vi ska använda också. Och vi tänker använda UTF-8. Sådär. Som ni märker så ger Aptana en del hjälp där också. Jag sparar detta, går tillbaka till webbläsaren och laddar om. Ja, det här ser ju lite mysko ut. Kanske ni kan tycka. Det första här, det är IP-adressen på den lokala datorn. Den andra biten är vilken port som ICPP kör på. Den kör alltså inte på port 80. Det vill säga att plockar jag bort 888 så hittar vi ingen webbläsare. Eller ingen webbserver. Utan vi måste vara på port 80. Eller 888. Har man flera webbservrar på datorn så kan man ha dem på olika portar. Så det var väl allt.